Jag tänkte berätta om blodsklippingen. Smaka på det ordet, blodsklipping. Det är ett mynt från 1500-talet, men också en berättelse. År 1568 låter kung Erik av Sverige, Erik den 14, avrätta en grupp adelsmän som förrädare. Adelskvinnan Märta Eriksdotter, hon mister sin man och två söner på en gång, och i ett försök att be om ursäkt, att sluta fred, betalar kungen ut en blodsbot på flera hundra kilo silver. Märta tar emot silvret men inte ursäkten. Hon beger sig till kungens bröder. Det är dags för uppror. Av silvret tillverkar de klippingar, fyrkantiga mynt. Det är tunga mynt, feta av silver, som lovar en framtid av välstånd och stabilitet åt de som väljer rätt sida. Upproret lyckas. Erik avsätts och sätts i fängelse. Hans bror Johan tar över. Men den feta blodsklippingen, den ersätts snart av betydligt magrare vardagsmynt.